Nu är det sommar och sol. Papporna går i korta shorts, mammorna går i kjol. Bada och plaska hela långa dagen. Träffa folk och ta en pizza på stan. Emmy, Klara, farman och armen. Andreas, Oskar, Douglas och Fanny. Elin, Felicia och Raila. Robin, Savannah och Ermin. Jäger, Ida, Emma och Pernilla. Leo, Klara, Maja och Eddie. Erik, Evelyn, Celine. Tove, Matilda och Ellen. Åh, sommaren är här. Åh, man blir nästan kär. I skogen, på landet, i Guds härliga natur. I kattor och hundar och alla andra djur. Hurra!